skylten uppe och vi ska släppa vid andra hit för dagen och får vi se vem som lockar det här. Han sticker iväg. Målvarsgången till mitten 209 som är framåt. Det är från Vinnersystemet. Kommer han upp i tallkurvan där. Hela gänget är väl samlat där bakom. Han kommer runt där borta. Han fortfarande. Vad brett det går som kommer. Förberett att öppna upp med luckan. Då får vi en ny bil 850 som kommer fram i ledning istället. Och det är väl startnummer 211. Sen har vi då till på andra plats på tredje har vi 210. Det är Gärtman Persson som kommer lilla. Fjärde plats har vi 207. Det är Bernhard Andersson och sist i hitet. Där har vi 213. Jan-Erik Nilsson. Han gick snack om att han rycker undan där. Rosberg på Åtvidaberg med till 850. Där var en bra ryt under huvudet på. Fastar upp till Ådalskurvan här. På väg hemåt här. Snart på Varvavverken och Holmberg. Vi vill bort ifrån Vinnerby och startar Gärtman Persson. Martin Holmberg från Åtvidaberg. Han håller han ledningen. Det blir en årstopp med på andra platsen på Johan. Gärtman Persson lilla plötsligt inte lyckar med kanel och svängen där, men kommer inte förbi. Fortfarande stenhårt fight mellan Syremort och Persson. Han jäklar med lådan man jobbar där borta. Gert-Göran Persson och med sin Telekan kommer inte förbi. Släpper till bra där hemma mot Aspen. Här överläggs vi. Det kommer att plocka en stor inseger. Gert-Göran Persson kommer hålla undan. Men ser vi väl nästa ut att kommer greja den platsen till slut. Holmberg vinner inte i alla fall överlägsen till för en bort där bakom grejer i sista kurvan och det gör Gert-Göran Persson nummer 3, 4 på 2, där kommer det samma 213.